God morgon och hej! Jag ska vlogga idag men jag är fortfarande i Norge dag 2. Vad är det för dag? Är det onsdag? Ja. Det är onsdag idag, klockan är typ jag tror klockan är 20:11. Och vi ska gå mot bussen för vi ska åka in till Oslo stan i Oslo. Så ska vi gå på stan lite så ni får hänga med. Nu är vi framme i stan och vi har precis hoppat av bussen. Vi vet inte riktigt vart vi ska gå, men jag tror att vi bara går och så går vi väl in i de affärerna vi känner för och lite sådär. Nu står jag här vid slottet, typ längst upp här vid slottet. Så här ser det ut lite grann, jag vet inte hur mycket man kan se. Men nu står jag här, jag har spelat in 2 stycken musicalis som blev ganska bra faktiskt. Och det var lite så här blåsigt förut, men nu blev det jättevarmt och jättesoligt. Och ja, vi går runt och kollar lite. Så här borta bjöd de typ på så här hjärtformade våfflor. Och sedan så fick man en goodiebag typ om man ville ha. Och i den så var det typ kan du hålla den här bara så här. Så i den så var det en liten matlåda. Vänta, är det något i den? Nej. Och har det varit sån här? Det var det som skrabblade. Som man kan sätta i mitten. Sen så fick man en liten gubbe. Så att, yay! Så, nu står jag här i en parkgrej typ så här. Alltså jag vet inte ens, men jag är ju i stan liksom. Och jag har precis pratat med Yumi för att jag ska vara med i hennes sommarserie. Men när ni har sett det här så är redan det avsnittet uppe. Så ni får jättegärna gå in och kolla på den. Och det var jättekul att få vara med där. Och nu så hade vi tänkt att gå och fika. Så nu går vi. Nu är vi på ännu ett annat ställe. Vi är på Operan. Jättefint och det ser nytt och väldigt fräscht och modernt. Alltså jag ser ingenting i viewfinden. Alltså det är så sjukt ljust. Jag bör sätta på mina solglasögon. Men jag har inte gjort det. Men i alla fall, vi är här nu. Vi fortsätter att gå runt. Vi håller fortfarande på att gå runt och titta lite bara. För det är egentligen det vi skulle göra idag. Och jag har faktiskt hoppat en hel del. Så att det blir nog en Norgehall. Nu är vi uppe på den här höga operahuset. Och här bakom ser ni massa byggnader. Och alltså det har blivit så varmt. Så jag tror inte jag har sagt det. Men vi har varit tillbaka i ganska många timmar. Det var väldigt, väldigt många timmar sedan vi kom tillbaka. Vi kom tillbaka vid kanske 4-5 tiden. Nu är klockan typ 9 tror jag. Och vi har gått ut på typ en liten promenad till utsiktsplatsen där borta. Jag filmade tyvärr ingenting för att jag tänkte inte på det. Men det gör inte så mycket. Det är ganska roligt. Här borta framför mig så har vi en pratande lampa. Först när vi var här igår vi bara, vad är det som låter överallt? Vi fattar ingenting, men det är en lampa som blinkar och pratar. White pressure equals the power. Divided by C is light. The speed of light. Language pouring out of this point. Every language pouring out of this point. Production. Consumption. Nu så har vi hittat ett jättekonstigt alltså konstverk. Först är det någon konstig gubbe här. Sen är det en massa ögon som är jätteläskiga. För de typ stirrar på en bara. Alltså, ja, sen är det så här
jag vet inte, massa olika konstiga saker. Det är till och med ett spindelnät. Det passar mig som ett spindel efternamn. Det är så här massa konstiga grejer här. Min fot är för stor, eller för liten. Så nu är vi i husbilen igen. Jag vet inte hur bra kvalitet det är nu, för det är ganska mörkt. Men jag hade bara tänkt avsluta vloggen, för den här vloggen blev väldigt lång. Så det här blir en endagsvlogg. Men jag hoppas att ni gillar den här vloggen och tyckte om att följa med mig i Oslo idag. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hejdå!